Lektion 1. Strandsemester. Du ser väldigt trött ut efter jobbet den här veckan. Jag känner mig verkligen väldigt stressad och utmattad. Jag är inte säker på hur jag ska hjälpa dig att slappna av. Jag måste åka bort i några dagar. Ja visst, vad sägs om en strandsemester i helgen? Det är alltid uppfriskande och avkopplande att se havet. Vi kan hitta ett lugnt hus nära stranden. Vågornas ljud hjälper mig att sova bättre. Jag ska leta efter en plats med vit sand. Kan vi också simma på morgonen? Ja, vattnet är väldigt varmt vid den här tiden. Jag ska packa min baddräkt och några lätta böcker. Jag tar med solskyddsmedel och ett stort paraply. Jag hoppas att vädret fortsätter att vara soligt och väldigt klart. Prognosen säger att det kommer att bli en perfekt helg. Jag mår redan mycket bättre bara av att tänka på det. En kort paus förbättrar ditt humör och din energi. Tack för att du föreslog en så fantastisk plan, John. Jag hjälper dig gärna att hitta lite frid. Lektion 2. Ädel uppoffring. Det var ett mycket känslosamt slut på berättelsen. Jag funderar fortfarande på de 2 sista kapitlen. Huvudpersonen var väldigt modig och väldigt osjälvisk. Jag blev rörd av den nivå av uppoffring som görs. Den skapades av en karaktär till förmån för andra. Tycker du att han gjorde rätt val, John? Det var ett mycket svårt och mycket kontroversiellt beslut. Han räddade hela sin familj men miste sitt eget liv. Det är den yttersta handlingen av kärlek och hängivenhet. Författaren skrev scenen med stor och vacker detaljrikedom. Det får läsaren att ifrågasätta sina egna personliga värderingar. Jag vet inte om jag skulle kunna vara så modig. Vi finner ofta styrka när vi älskar någon djupt. Bokens teman är mycket mörka men viktiga. Litteraturen hjälper oss att utforska dessa komplexa mänskliga känslor. Jag vill läsa fler böcker av samma författare. Jag ska leta efter hans nästa roman på biblioteket. Vi kan diskutera det på nästa klubbmöte. Jag ser fram emot att höra dina tankar igen, Anna. Lektion 3. Packlistan. Vi åker till bergen tidigt i morgon bitti. Jag är väldigt exalterad över att se de höga topparna. Toppen, vi borde göra en lista över allt. Vi måste ta med oss allt som står på vår lista. Har du dina tunga vandringskängor redo, Anna? Ja, jag rengjorde dem och kollade skosnörena idag. Vi får inte glömma första hjälpenlådan för säkerhets skull. Jag packade också med mig en karta och en fungerande kompass. Jag bär tältet och sovsäckarna. Jag tar med mig maten och vattenflaskorna. Vi behöver tillräckligt med vatten för minst 2 hela dagar. Jag ska också packa lite energirika snacks till oss. Har vi en ficklampa med nya batterier? Jag lade 2 ficklampor i sidofickan här. Jag ska kolla vädret en sista gång ikväll. Jag hoppas att vi får en mycket säker och rolig resa.
Förberedelser är den viktigaste delen av varje vandring. Jag håller med om att vara organiserad gör oss trygga. Jag möter dig vid bilen klockan 5. Lektion 4. Kontakta investerare. Vi behöver mer kapital för att kunna expandera vårt nya företag. Vi måste vara väldigt ärliga med våra ekonomiska uppgifter. Absolut. Transparens är avgörande för en sund affärsrelation. Hur många investerare borde vi kontakta den här månaden, John? Jag tycker vi borde kontakta minst 5 olika företag. Vi behöver förbereda en mycket professionell och tydlig presentation. Jag kommer att fokusera på de tekniska detaljerna kring vår produkt. Jag kommer att förklara marknadstrenderna och vår tillväxt. Vi måste visa dem att vi är ett starkt lag. Investerare letar efter personer som är engagerade och ärliga. Vi bör besvara varje fråga med ett faktapåstående. Det är bättre att erkänna när vi inte vet. Jag ska öva på mitt tal framför en spegel. Jag kommer att kontrollera vår presentation för eventuella små fel. Detta är en mycket stor möjlighet för vår framtid. Jag tror på vår vision och vårt hårda arbete. Vi kommer att vara redo för mötet på tisdag. Jag är nervös men också väldigt redo för detta. Jag kommer att skriva ut de slutgiltiga dokumenten åt dig nu. Lektion 5. Grekiska fraser. Jag är väldigt exalterad över att besöka de forntida ruinerna. Grekland är ett land med en mycket rik historia. Behöver vi lära oss några grekiska fraser? Anna. Det skulle inte skada att kunna några grundläggande ord. Jag vill lära mig grundläggande hälsningar och artiga uttryck. Du borde lära dig att säga hej och tack. Är det svårt att läsa de olika grekiska alfabeten? Det är lite annorlunda, men det är väldigt intressant. Jag kommer att använda en mobilapp för att öva varje dag. Det är ett mycket effektivt sätt att lära sig ett språk. Jag vill kunna beställa mat på grekisk. Lokalbefolkningen kommer att uppskatta din uppriktiga insats, John. Det visar respekt för deras kultur och deras hem. De flesta i Aten talar också mycket bra engelska. Jag vill fortfarande göra mitt bästa för att prata grekiska. Jag kommer att vara med dig i dina dagliga träningspass. Vi kan fråga varandra under lunchrasten. Det låter som en rolig och väldigt hjälpsam plan. Jag ska ladda ner språklektionen åt oss nu. Lektion 6. Bekräfta bokning. Jag ringer för att slutföra mina resplaner. Tack. Se till att du ger dem korrekta personuppgifter. Jag har alla mina uppgifter för att bekräfta bokningen. Vad är det första de behöver, John? Mitt namn är John Smith och du kan nå mig. Ge dem ditt telefonnummer och din e-postadress. Jag ger dem kreditkortsnumret nu. Be dem att skicka ett bekräftelsemail omedelbart, John. Jag vill se till att datumen är helt korrekta. Vi stannar från den 10:e till den 15:e. Mäklaren säger att rummet nu är reserverat för oss. Inkluderar priset frukost och skatt.
Ja, det är ett all inklusive pris för vistelsen. Det är ett mycket bra erbjudande för just det hotellet. Jag kommer att skriva ner bekräftelsenumret på det här pappret. Lägg pappret i din plånbok så att vi inte tappar bort det. Jag kommer också att spara en digital kopia på min telefon. Nu kan vi börja tänka på våra dagliga aktiviteter. Jag är glad att bokningsprocessen äntligen är klar. Lektion 7. Starka tänder. Jag är klar med min tandläkartid för idag. Hittade tandläkaren några problem med dina tänder? Han hade en liten spegel som han brukade titta i. Det verktyget hjälper honom att se baksidan av din mun. Han sa att jag hade fina och starka tänder. Det beror på att du borstar och använder tandtråd varje dag. Han rengjorde även mina tänder med ett specialverktyg. Mina tänder känns alltid väldigt lena efter en rengöring. Jag måste komma tillbaka om 6 månader för en ny kontroll. Det är viktigt att upprätthålla din munhälsa, John. Han varnade mig för att äta för mycket sötsaker. Socker är väldigt dåligt för emaljen på dina tänder. Jag ska försöka dricka mer vatten istället för läsk. Det är ett mycket hälsosamt val för hela din kropp. Har du bokat din egen tid till nästa vecka? Ja, jag ska träffa tandläkaren på onsdag eftermiddag. Jag hoppas att din kontroll går lika bra som min. Jag kommer att fortsätta ta väl hand om mitt leende. Jag väntar på dig i bilen nu. Lektion 8. Favoritlåtar. Charlotte är en mycket begåvad sångerska i vår kör. Vi behöver välja låtar som hon kan väldigt väl. Låtarna var sådana som Charlotte redan kände till och gillade. Vilka specifika låtar valde du till framträdandet? Dessa inkluderade Pi Jesu och Herrens bön idag. Det är väldigt vackra och väldigt traditionella musikstycken. Vi lade även till Jerusalem och Danny Boy på listan. Danny Boy är en väldigt känslosam låt för många människor. Det blir den sista låten på vår kvällskonsert. Jag är säker på att publiken kommer att älska hennes röst. Vi måste öva harmonin med resten av kören. Träningen börjar 7:00 på torsdag kväll. Jag kommer att trycka notbladen till alla medlemmar. Se till att teckensnittet är tillräckligt stort för att det ska vara lätt att läsa. Jag kommer att använda en mycket tydlig och djärv stil. Jag är exalterad över att höra hela gruppen sjunga tillsammans. Det kommer att bli ett mycket gripande och lyckat evenemang. Anna. Vi har jobbat väldigt hårt för att förbereda oss inför den här dagen. Vi ses i repetitionssalen ikväll. Lektion 9. Mexikansk historia. Vi studerar Mexikos historia i den här delen. Det var många krig och många ledarskiften. Samtidigt fortsatte kampen om kontrollen över Mexiko i åratal. Den hade vunnits år 1833 av någon. Den vanns av en man vid namn Santa Anna. Han var en mycket mäktig och mycket kontroversiell figur då. Han spelade en stor roll i den senare texanska revolutionen.
Historien formas ofta av dessa starka individuella ledare. Vi måste läsa om effekterna av hans politik idag. Det fanns många olika åsikter om hans långa styre. Vi bör titta på både mexikanska och amerikanska historiska källor. Det är det bästa sättet att få en balanserad syn. Jag hittar några artiklar i universitetets digitala bibliotek. Jag kommer att anteckna viktiga datum och händelser. Glöm inte att nämna slaget vid Alamo. Det är en mycket känd del av denna historiska period. Vi kommer att diskutera våra resultat i klassen på måndag morgon. Jag hoppas att vi kan förklara fakta mycket tydligt. Jag är säker på att vi kommer att ge en jättebra presentation. Lektion 10. Att känna sig osäker. Ibland tycker jag att folk fokuserar för mycket på sitt utseende. Sociala medier får oss att jämföra oss med andra människor. Oroar du dig någonsin för hur du ser ut, Anna? Ja, ibland känner jag mig osäker på mitt eget utseende. Alla har stunder när de inte känner sig säkra. Det är svårt när vi ser perfekta bilder varje dag. Vi måste komma ihåg att de här bilderna ofta är redigerade. Det är en mycket sann och mycket viktig poäng, John. Sann skönhet kommer från din karaktär och dina handlingar. Jag försöker fokusera på att vara en snäll och smart person. Du borde vara stolt över den du är innerst inne. Tack för dina mycket vänliga och stödjande ord. Vi borde lägga mindre tid på att titta på våra telefonskärmar. Jag håller med om att vi borde leva i verkligheten. Du ser jättebra ut precis som du är idag. Jag mår mycket bättre efter att ha pratat med dig om detta. Jag kommer alltid att finnas här för att påminna dig om ditt värde. Vi är våra egna värsta kritiker för det mesta. Jag kommer att fokusera på min hälsa istället för min spegel. Lektion 11. Bakkatastrof. Jag hörde att du provade ett nytt recept igår. Jag ville baka något speciellt till min mamma. Hur gick bakningsprocessen för dig, Anna? Definitivt bara sist jag försökte göra en stor tårta. Smakade det lika gott som det såg ut i boken? Nej, det visade sig vara en total katastrof. Vad hände med kakan medan den gräddades? Jag glömde att tillsätta bakpulvret i mjölet. Så kakan jäste inte upp sig och förblev väldigt platt. Den var hård som sten och väldigt torr. Även de bästa kockarna gör misstag i köket. Jag kände mig väldigt dum som gjorde ett så enkelt misstag. Du kan försöka igen i helgen med lite mer försiktighet. Jag kommer att läsa instruktionerna 3 gånger innan jag börjar. Jag ska hjälpa dig att mäta upp ingredienserna nästa gång, Anna. Det skulle vara väldigt hjälpsamt och även roligare. Vi kan baka en chokladkaka tillsammans på lördag. Jag hoppas att den här blir mjuk och väldigt söt. Jag ska se till att vi inte glömmer pudret. Lektion 12. Tillgängliga rum. Tack för att du ringde vårt hotell. Hur kan jag hjälpa till? Jag behöver ett rum till min farfar som använder rullstol.
Ja, vi har tillgängliga rum med bredare dörröppningar. Det är väldigt bra eftersom han behöver mycket utrymme. Vi har även stödhandtag i badrummet för säkerhets skull. Är duschen i nivå med golvet för enkel åtkomst? Ja, det är en rullstolsanpassad dusch med sittplats. Är hotellentren också lätt för honom att använda? Vi har en ramp och även mycket stora automatiska dörrar. Han kommer att vara väldigt glad och väldigt trygg på ditt hotell. Vår personal är också utbildad för att hjälpa gäster med sina behov. Jag bokar rummet för första veckan i maj. Jag kommer att notera hans specifika krav nu. Finns det en hiss nära det tillgänglighetsanpassade rummet? Rummet ligger precis bredvid huvudhissen. Tack för att ni tillhandahåller en så hjälpsam och inkluderande tjänst. Vi vill att varje gäst ska ha en mycket bekväm vistelse. Jag skickar insättningen via hemsidan idag. Jag ser fram emot att välkomna din farfar till vårt hotell. Lektion 13. Realistiska mål. Jag vill bli företagets ordförande någon dag. Det är bra att ha stora drömmar för sin karriär. Jag planerar att jobba 12 timmar varje dag. Det är viktigt att balansera ambitioner med realistiska mål. Jag vill inte slösa någon tid alls. Du kan bli väldigt trött om du inte vilar. Framgång kräver mycket personlig uppoffring och hårt arbete. Men du måste också ta hand om din hälsa och din familj. Jag kommer att sätta upp små mål för varje månad på året. Det är ett mycket bättre sätt att nå ditt stora mål. Jag vill lära mig nya färdigheter som är mycket efterfrågade. Du borde gå en kurs i ledarskap och offentligt talande. Jag ska leta efter en kurs som börjar nästa månad. Jag är stolt över din drivkraft och din starka anda. Jag kommer alltid att göra mitt bästa för att vara en bra ledare. Kom bara ihåg att ta en paus då och då. Jag ska lyssna på dina råd och hålla mig i balans. Anna. Ett lyckligt liv är den viktigaste typen av framgång. Jag ska skriva ner min nya plan ikväll. Lektion 14. Aktiviteter på semesterorten. Jag har hittat en vacker semesterort i de gröna bergen. Perfekt. Låt oss prata om aktiviteterna under vår vistelse. Vad kan jag göra där om jag gillar att vara utomhus? Du kan vandra på lederna eller fiska. Finns det någonstans där jag kan hyra en cykel? Ja, resorten har många mountainbikes för gästerna. Jag vill se solnedgången från den högsta toppen. Det finns en linbana som tar dig till toppen. Det låter som en väldigt avkopplande och vacker upplevelse. Du kan också besöka spaet för en professionell massage. Jag tror jag föredrar utomhuspoolen istället. Poolen är uppvärmd så att man kan simma på natten. Finns det några bra restauranger i Bergsbyn i närheten? Det finns 3 små kaféer som serverar lokal ekologisk mat. Jag är väldigt redo att fly från det hektiska stadslivet. Naturen kommer att hjälpa oss att känna oss fräscha och väldigt unga igen.
Jag ska boka biljetterna till linbanan nu. Jag ska packa mina vandringskängor och min varma jacka. Jag är exalterad över att börja vår semester i bergen. Lektion 15. Fantastiska stränder. Jag hittade en plats med det vackraste blå vattnet. Med fantastiska stränder låter det fantastiskt. Men vilket land? Det är en liten ö i Medelhavet, Anna. Är det ett väldigt dyrt ställe för en 2-veckorsresa? Nej, den lokala maten och hotellen är mycket prisvärda där. Hur tar vi oss till ön från fastlandet? Vi måste ta en färja från storstaden. Jag hoppas att båtresan inte blir för lång eller tuff. Det tar bara en timme och utsikten är fantastisk. Jag vill tillbringa hela dagen med att ligga på den varma sanden. Vi kan också snorkla för att se tropiska fiskar. Jag har aldrig sett ett riktigt korallrev förut idag. Vattnet är så klart att man kan se botten. Jag ska köpa en ny baddräkt till vår ösemester. Jag ska kolla datumen för de billigaste färjebiljetterna. Vi borde åka innan regnperioden börjar på hösten. Jag planerar allt så att vi bara kan koppla av tillsammans. Du är en mycket duktig och mycket omtänksam reseplanerare. Jag ska visa er några bilder från ön nu. Lektion 16. Bekvämt gym. Jag bestämde mig för att inte gå med i det stora gymmet i stan. Varför valde du den mindre istället för den? Jag brukar gå till den som ligger närmast mitt hus. Det är bekvämt att kunna gå dit, John. Det sparar mig mycket tid på morgonen. Har de all utrustning man behöver där? De har tillräckligt med vikter och några löpband också. Är det väldigt trångt under de tidiga morgontimmarna? Nej, det brukar vara väldigt tyst före klockan 8 idag. Jag borde gå med i ett gym som ligger nära mitt kontor. Det skulle göra det lättare för dig att hålla dig aktiv. Jag känner mig ofta för trött för att köra bil efter jobbet. Om gymmet är nära har du inga fler ursäkter. Det är en mycket sann och mycket motiverande tanke, John. Vi skulle till och med kunna gå tillsammans på fredag efter jobbet. Jag ska gå och bli medlem imorgon. Jag kommer att visa dig de bästa maskinerna för din rutin. Tack för att du hjälpte mig att börja med en hälsosam vana. Vi ses på gymmet på fredag eftermiddag. Lektion 17. Nationalpark. Vädret är väldigt vackert och soligt idag, Anna. Jag vill inte vara inne i huset hela dagen. Vad sägs om att utforska en närliggande nationalpark ett tag? Det kan vara en uppfriskande omväxling från de bullriga gatorna i staden. Vi kan se de gamla träden och den stora sjön. Finns det någonstans där vi kan ha picknick? Ja, det finns många bord nära vattnet för familjer. Jag ska göra några smörgåsar och ta med lite kall frukt. Jag ska ta med kikaren för att titta på de vilda fåglarna. Vi kanske till och med får se några rådjur i det höga gräset. Vi bör ha våra bekvämaste promenadskor på oss för leden. Hur lång tid tar det att gå runt hela sjön?
Det tar ungefär 2 timmar om vi går väldigt långsamt. Jag är redo att andas lite frisk och ren skogsluft. Det är det bästa sättet att koppla av inför arbetsveckan. Jag ska gå och hämta picknickkorgen från köket. Jag ska kolla kartan för att hitta den bästa ingången. Jag är väldigt glad att du föreslog den här utomhusturen. Jag startar bilen och väntar på dig, Anna. Lektion 18. Tydlig kommunikation. Ditt möte med styrelsen är i morgon bitti. Jag är ganska nervös inför att prata inför dem. Fokusera på fakta och siffror och upprätthåll tydlig kommunikation, Anna. Borde jag inkludera mycket detaljer i mina bilder? Nej, håll informationen enkel och lättläst. Jag kommer att använda stora diagram för att visa vår senaste tillväxt. Det är ett mycket bra sätt att hålla deras uppmärksamhet. Vad ska jag göra om de ställer en svår fråga? Var väldigt lugn och svara med en mycket stadig röst. Jag ska öva på mitt tal en gång till ikväll, John. Du bör också se dem i ögonen när du pratar. Ögonkontakt visar att jag är självsäker och väldigt ärlig. Du har arbetat väldigt hårt med det här projektet hela året. Jag vill att de ska se värdet av hela vårt lag. Jag är säker på att de kommer att bli mycket imponerade av dig. Tack för ditt stöd och dina professionella råd idag. Du är den bästa personen för detta viktiga jobb, Anna. Jag känner mig mycket mer förberedd inför mötet nu. Jag hjälper dig att installera projektorn i morgon. Lektion 19. Bildtexter. De här bilderna från bergen ser verkligen otroliga och skarpa ut. Jag vill dela dem med våra vänner och familj. Det är ett bra tillvägagångssätt. Alla kommer att älska att se dem. Så har du lagt till några bildtexter till bilderna än, John? Jag skrev en kort mening om den vackra solnedgången. Bildtexter hjälper människor att förstå historien bakom bilden idag. Jag lade också till namnet på nationalparken vi besökte. Borde vi ta med namnen på personerna på bilderna? Ja, det är bra att tagga våra vänner så att de ser. Jag gillar att använda ord som beskriver hur jag kände mig då. Man borde säga att luften var väldigt frisk och kall. Jag vill också nämna den långa vandringen som vi avslutade. Det var en mycket svår men väldigt givande dag för oss. Jag ska lägga upp albumet på min profil nu. Jag går in och gillar bilderna direkt efter att du publicerat dem. Tack för att du är en så god vän och partner. Jag är glad att vi har dessa minnen att bevara för alltid. Vi borde börja planera vårt nästa stora äventyr väldigt snart. Jag ska titta på några nya kartor ikväll, Anna. Lektion 20. Borttappat bagage. Jag hörde att din resväska inte kom fram till flygplatsen. Det var en väldigt stressig start på min semesterresa. Och det tog 2 dagar att hitta den i systemet. Jag var väldigt orolig att jag aldrig skulle få se den igen. Var du tvungen att köpa nya kläder under tiden, Anna? Ja, jag var tvungen att köpa en tandborste och några enkla skjortor.
Flygbolaget bör betala för de nödvändiga sakerna åt dig. Jag sparade alla kvitton för att visa dem den totala kostnaden. Vad var väskan medan du väntade på hotellet? Den skickades av misstag till en annan stad i andra delen av landet. Jag är glad att flygplatspersonalen äntligen hittade väskan. Det är en bra läxa att alltid packa en extra tröja. Jag lägger alltid ett extra set kläder i handbagaget. Det är ett väldigt smart och praktiskt sätt att resa. Nu har du ditt bagage och kan äntligen njuta. Jag mår mycket bättre nu när jag har mina egna saker. Vi borde gå en promenad i din nya favoritskjorta. Det är en vacker dag att utforska stadens gator tillsammans. Jag väntar på att du ska byta kläder nu. Lektion 21. Kyckling tikka. Det var en av de bästa måltiderna jag har haft. Jag njöt verkligen av de olika kryddorna i maten idag. Jag provade deras smakrika chicken tikka masala och blev helt mållös. Det låter gott. Jag tog en tugga och gillade såsen. Brödet var också väldigt varmt och väldigt mjukt. Anna. Jag tror att det kallas nanbröd på deras lokala språk. Jag kommer definitivt tillbaka till den här restaurangen mycket snart. Vi borde ta med våra vänner hit på middag nästa vecka. Jag vill prova den kryddiga lammcurryn nästa gång. Jag kommer att hålla mig till grönsaksrätterna eftersom de är nyttiga. Tyckte du att maten var för stark för dig? Nej, den var precis lagom och hade mycket smak. Servicen var också mycket snabb och människorna var vänliga. Jag kommer att skriva en mycket positiv recension på internet ikväll. Det kommer att hjälpa andra att hitta det här fantastiska stället att äta. Jag är väldigt mätt och jag känner mig väldigt glad just nu. En god måltid är ett bra sätt att avsluta dagen på. Låt oss gå hem för att hjälpa vår matsmältning lite. Jag tar den natursköna vägen genom huvudparken. Lektion 22. Roliga videor. Jag spenderar alldeles för mycket tid på att titta på videor på min telefon. Det finns så många roliga saker att se på internet. Har du sett några bra på sistone? Anna, berätta. Ja, jag såg en rolig en förra veckan med en katt. Vad gjorde katten i videon som var roligt? Den försökte fånga en fågel på tv-skärmen. Jag såg en video på en hund som spelar piano idag. Djur gör ofta de mest oväntade och väldigt roliga saker. Det är ett bra sätt att skratta efter en väldigt lång dag. Jag gillar också videor där folk utför fantastiska magiska trick. Jag undrar alltid hur de gör de där svåra och hemliga knepen. Några av dem är väldigt smarta och väldigt svåra att förklara. Vi borde dela våra favoritlänkar med varandra ikväll. Jag skickar dig den med den dansande bebisen nu. Den där är en klassiker och får mig alltid att le. Skratt är den bästa medicinen för ett trött och upptaget sinne. Jag håller med om att vi behöver mer humor i vår vardag. Jag ska leta efter fler roliga klipp att visa er senare. Jag ser fram emot att se vad du hittar, Anna.
Lektion 23. Slutföra datum. Vi behöver bestämma exakt vilka dagar vi ska åka. De flesta av våra vänner är lediga under andra veckan i juni. Toppen! När du har bestämt datumen kan du börja boka. Jag ska kolla priserna för hotell och flyg. Vi borde bo på ett ställe som är nära centrum. Att boka boende tidigt kommer att spara oss mycket pengar, John. Ska vi boka 3 rum eller en mycket stor svit? En stor svit skulle vara roligare för hela gruppen. Jag ber alla att skicka in sin deposition senast fredag morgon. Det är viktigt att ha pengarna innan vi betalar något. Jag kommer att skapa ett gemensamt dokument för alla våra resplaner. Alla kan lägga till de platser de vill besöka i staden. Det är ett väldigt rättvist och organiserat sätt att planera. Vi borde också leta efter en bra hyrbil åt oss. Jag ska leta efter en skåpbil som rymmer 6 personer. Jag är så exalterad över den här resan med alla våra vänner. Det blir en sommar som vi alltid kommer att minnas. Anna. Tack för att du tar ledningen i detta stora projekt. Jag kommer att uppdatera gruppchatten med de slutgiltiga datumen nu. Lektion 24. Företagskultur. Du har många kopior av ditt CV redo för mässan. Jag vill göra ett mycket gott intryck på cheferna. Kom ihåg att ställa intressanta frågor under ditt korta föredrag idag. Vilka frågor gillar rekryterare att höra, John? Fråga om företagskulturen eller möjligheter till personlig utveckling där. Det visar att jag vill stanna länge. Du kan också fråga om de dagliga uppgifterna i rollen. Jag undrar om de erbjuder några speciella utbildningsprogram. De flesta stora företag vill hjälpa sina anställda att lära sig mer. Borde jag fråga om lönen under första mötet, John? Nej, det är bättre att vänta till den andra intervjun med det. Jag kommer att fokusera på mina färdigheter och min passion för arbetet. Var säker och tala med en mycket tydlig och hög röst. Jag kommer att ha på mig min bästa professionella outfit på mässan i morgon. Du är en mycket stark kandidat för något av dessa jobb. Jag hoppas att jag kan hitta en position som jag verkligen älskar. Jag ska hjälpa dig att öva på din introduktion en gång till nu. Du är en väldigt hjälpsam och stöttande vän för mig. Jag vill se dig lyckas i din valda karriärväg. Lektion 25. Hälsosam motion. Jag känner mig väldigt energisk i morse efter min långa löprunda. Jag känner mig alltid väldigt trött när jag vaknar till jobbet. Jag börjar min dag med lite träning varje morgon. Det låter hälsosamt. Jag borde testa det för att förbättra mitt humör. Du kan börja med en kort promenad runt ditt grannskap. Hjälper det dig att vakna snabbare än att dricka kaffe? Ja, frisk luft är bättre än koffein för mig. Jag ska försöka gå i 15 minuter i morgon bitti, John. Du kommer snart att märka en stor skillnad i dina energinivåer. Jag brukar spendera mina morgonar med att titta på telefonen i sängen.
Det är en väldigt dålig vana som gör att man blir trött på hjärnan. Jag lämnar min telefon i det andra rummet ikväll. Det är ett mycket smart drag för en bättre natts sömn. Jag vill känna mig lika lycklig och lika stark som du. Det krävs bara lite disciplin varje dag. Jag ska köpa nya löparskor i helgen på köpcentret. Jag kan följa med dig och hjälpa dig att välja det bästa paret. Tack för att du är ett så bra inflytande på mitt liv. Jag ringer dig imorgon för att höra om du har gått din promenad.